heter Simon Sandén och jag är en forskare här vid Åbo Akademi. Och idag så kommer jag då att här visa er hur man lagar en färgämnessolcell. Och den här sorts solcellen, så det här namnet kommer från engelskans Dyson-sized solar cell, eller kallas också en Grätzel-cell. Och där Grätzel kommer då från uppfinnaren Michael Grätzel. Och den här solcellen så kan man göra från ganska såna här mycket billiga råvaror. För att göra den här solcellen så behöver vi då åtminstone två bitar av glas betäckt med det här tennoxid som är dopad med fluor så att den blir en ledare. Och den som ni ser är helt genomskinlig. Sen behöver vi någonting att använda som färgämne. Så jag har då spenat, rödbeta och blåbär. Så vi kommer att använda någon av de här då för att göra den här solcellen. Sen så behöver vi då det här titandioxid. Så vi har här ett pulver med titandioxid nanopartiklar vars storlek är då 21 nanometer, så de är oerhört små. Det här kommer då att det här bildar den här huvudsakliga delen av solcellen och på de här partiklarna så kommer vi då att sätta fast det här färgämnet. Sen behöver vi ett elektrolyt och det här kommer att bli klart senare varför vi behöver det. Sen behöver vi det här emulariska saltsyra. Sån här kimwipe, sån här tunt papper. Blyertspenna. Pappersklämmor. Spatel. Pincett, pipetter och en mortel. Och sen är det också bra att ha en sån här multimeter. Och förutom det så behöver jag också tejp. Så jag har här 300 mg titandioxidpulver så jag lägger hit i morteln. Och sen så tar jag bara och det här försöker packa ihop det så att det blir som ett tätt pulver så jag det här får bort alla såna klumpar och sånt. Så ja, så då behöver jag etanol och jag vill då ha 1 ml av det här. Och så är det bara att lägga i. Och så rör vi runt. Och nu vill vi få det att bli en sån här jämn fördelning att det ska se lite ut som mjölk. Så nu har vi då en sån där jämn suspension och till det så ska vi då lägga i det här några droppar saltsyra. Och så är det bara att röra om igen. Och nu kommer den här blandningen att bli lite mer som sån här, nästan som surmjölk men inte riktigt. Så, och nu har vi en jämn titanpasta. Så nu har jag mitt det här ledande glas här och nu vill jag då förstås ha det här titanpasta på den ledande sidan. Så för det så använder jag en multimeter och kollar vilken sida leder elektricitet. Inte den sidan. Så, rätt sida. Helt vanligt tejp. Så tejpar då fast den här glasbiten på det här pappret. Och med tejpen så gör jag också en mask så att jag får det på ett rektangulärt ställe, den här titanpastabiten. Så för att sprida ut den här titanpasta nu på den här glasbiten så tar jag då en spatel och så har jag en glasskiva. Man kan också använda en det här glasstav. Vad jag då gör att jag tar med spateln så tar jag en liten klick av den här titanpasta. Och sen sprider jag ut den genom att dra med den här glasskivan över. Och nu är det bara att vänta en-två minuter att den här etanolet torkar bort och den blir det här torr, den här biten. Så ja, och nu är då den här då torkat så det är bara att ta loss biten. Och nu har jag den fin sån här rektangulär. Så då kommer vi att göra en värmebehandling
Så jag kommer då att lägga det i en PT-skål. Och så lägger vi det på värmeplattan på 350 grader ungefär en halvtimme. Har man en bunsenbrännare eller en gasbrännare så borde det räcka med att ha ungefär 10 minuter på en sån här träfot. Det kan hända att man ser att titandioxidfilmen att den blir gul. Men det gör ingenting för den ska bli gul och sen blir den vit tillbaks igen. Och nu medan vi har det här vår titandioxid och värmebehandling så ska vi göra den här färgämnesblandningen. Och för det så är det bara att först tar vi hacka spenaten i bitar, lägger det i en petriskal och så lägger vi lite etanol på. Och så låter vi då det här färgämnet från spenaten komma ut i etanolen. Och sen när värmebehandlingen är färdig så då lägger vi då titandioxidbiten i den här färgämneslösningen. Locka på och så väntar vi ungefär en halvtimme. Och nu är det dags att ta bort dem från det här färgämnet. Så vi tar dem med en pincett. Så att det här, vi tar med etanol och sköljer av glasbiten. Men så att den här etanolstrålen så kommer här ovanför på den här själva glasbiten och inte direkt på titandioxidfilmsbiten. Och så låter vi då bara etanolet avdunsta från framsidan. Det fina med de här färgämnessolcellerna så att man kan ändra på färgen genom att ändra det här färgämnet. Så man kan tänka sig att man kan göra sån här konstverk med de här solcellerna eller också att man gör såna färggranna solceller. Nu har vi då gjort den här titandioxid och den här kallas då arbetselektroden. Och då behöver vi också en annan elektrod som då kallas den här motelektroden. Då tar vi en vanlig blyertspenna och så ritar vi bara på jämnt lager då med grafit eftersom det här är från en blyertspenna. Så där, och så ser man att jag hade lämnat en bit ofärgat. På samma sätt så ser man på den här titandioxidelektroderna här också en liten större bit där vi har det klart. Sen när vi lägger ihop den här elektroderna så de kommer på varann så kan vi då kontaktera via den här elektroden och sen via den här. Så. Och nu är det då dags att det här sätta ihop den här solcellen. Och då klipper vi en bit. Och så kollar vi att den ska som täcka den här titandioxidbiten så där. Och nu har vi då det här elektrolytet. Och elektrolytet består då av jodid-triodid blandning. Då lägger vi en droppe elektrolyt på den här Kimwipe-biten. Så lägger vi då den här arbetselektroden så och på så där så att den här grafitbiten kommer då mot det här elektrolytet. Pappersklippen och en färdig solcell så här. Här har vi vår solsimulator och nu är det bara att slå på, lägga på ljuset och se vad som händer. Så ser vi då att den här spänningen ändras nästan direkt och sen när vi slår av den så börjar den då sakta gå tillbaka mot noll. Och den går då ganska sakta tillbaka mot noll eftersom vi har ett elektrolyt och de joner som rör på sig så de är då ganska långsamma. Så att om vi då lägger på ljuset igen så kommer vi att se att spänningen stiger igen. Så, och den ger då ungefär 0,4 volt ut. Så vi har en solcell, den fungerar.